Den här videon kan innehålla jävligt fult språk. Hej, ni vet när man är så pass dum i huvudet att man missade den där ingången. Förra episoden så, ja, jag åkte ner för den där. Och jag gick inte in dit, men jag visste att man inte skulle dit. Jag gick ut dit, där, och det, där borta i början. Men jag visste att det var någonting med lådorna som jag skulle göra. Men jag var dum nog att se, att, eller att missa att det här fanns. Så förlåt mig, förlåt för min stupidity. Men jag är här nu, och det är bra. Så vi ska fortsätta någonstans. Fan vet jag var vi ska. Jag är bara Filip Winter. Det känns som att kameran är alldeles för nära mig nu. Jag tycker inte om det. Kan jag få ut den på något vis? Kan jag ändra min view? Nej, jag tror inte det går. Ah, just det. Någon kan man inte slå. Eller man kan, men det är ju inte bra. Dö! Please! Ja, men fucking hell! Nu då. Bra. Jag gillar när ni dör. Jag tycker att ni ska dö varje dag. Jag tror att det finns en golden skull till här. Ja, då. Först vill jag ta den där. För jag gillar pengar. Nu ska vi se om vi kan träffa den. First try. Nej då. Va? Spånade de igen eller är det andra? Skitsamma. De är döda nu. Snälla dö. Det är bara så mycket. Alltså, va? Och den dör bara på två. Jag trodde den skulle dö på en. Jag glömde bort att det är två man måste göra på den där. Oh, jag är så irriterad på allt. Alla fiender i Zelda. Ja, de är så taskiga. Men nu ska vi trycka på den där jävla grejen där. Och missa förstås. Ja, så står vi för nära. Ja, allt är sämst. Så, nu! Bra. Och jag vet inte vilken dörr det där var. Jo, det vet jag nu. Ser ut som rövhål. Så jävla rövhål. Massa överallt. Åh, oh, som om det inte vore nog liksom. Kolla, nu öppnas rövhålet och jag är redo för boss battlen, men det är jag faktiskt inte. För att jag är lite osäker på vad jag ska göra. Men det funkar nog. Hoppas jag. Håll tummarna för mig. Fuck. Okej, okay, så de där ska man kasta boomerang på. Det kan ju jag vara ganska säker på. Hoppas jag. För först och främst. Okej, okay. Så då ska vi se. Testa det där. Åh, han vill skjuta mig. Okej, okay. Det hatar det här när man råkar sluta L-targeta. Ja, precis. Ska jag göra det varannan gång nu, tänker ni, eller? Va? Jaha, jag får inte slå dig i fred. Jag hatar boss battles. Det är det sämsta som finns. Särskilt när de är svåra. Okej, okay, nu kan man slå honom, va? Ja, dö, snälla, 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 dö. Jaha. Du ville slå mig där. Det är ju taskigt tycker jag. Nu tror jag bara att man ska akta sig för honom. När han försöker vara som en jävla Beyblade med elektricitet. Eller så kan man fortsätta skjuta boomerang på honom. Men jag känner att jag är lite för nära. Okej, okay, ja. Jag L-targetar men jag är för långt ifrån för att ens kunna göra det. Kan man försöka ta sig in där och stanna honom in? Eller måste man bli sjuk eller träffad av honom? Alltså, jag vet inte vad jag ska göra, vad fan? Sluta vara en jävla Beyblade. Det är bara jobbigt. Vad fan tycker du jag ska göra? Dö. Stann. Nej. Ja. Alltså jag vill stanna dig. Jag kommer dö. Okej, jag har ganska mycket liv, men det här gör mig så irriterad. Hur ska jag ens... Jag vill försöka targeta där uppe på honom. But I fucking can't. Jag kan bara targeta på kroppen och jag kommer fan inte in med boomerangen där. Är det dags för mig att kolla upp vad jag ska göra eller vad fan? Jag är så jävla dum hela tiden. Fan, hatar jag Filip. Mm. Kukfitt. Äckel. Bomb. Vill du ha en bomb eller? Ta den då för fan. Ja. Så åker vi där. Ja, jag får kolla upp då för fan. Tydligen ska man göra som jag har gjort.
but it doesn't make any sense because jag kan inte träffa någonting. Ja, så skjuter jag det helt åt helvete. Kom igen nu då. Snälla. Nej. Den vill inte. Hörrni, vi kommer aldrig klara spelet. Sorry, här tar Let's Play en slut. Och så... Ja, vänta. Han viker upp ibland. Okej. Okej, vänta. Man kan ta bort dem. Oh, fuck. Dö! Okej, jag hann en. Bra. Fuck. Nu blev det lite lättare, men jag hatar den här bossen. Gomma, jag älskar dig, men den här... Den här, alltså, okej. Jag menade inte att det här var Gomma. Jag menade att Gomma är mycket roligare att möta. Fuck, vad... Åh, jag ser... Jag fucking see target, är det ju! Target, the fuck, jag kan inte ens prata. L-target heter det också i det här spelet. Fucking hell. Ja. Jag försöker vända mig om. See targeta. L-targeta. Fuck everything. Så, bra. Och så döda alla hans jellyfucks. Bra. Och så en till. Bra, dö. Ja. What up now? Kan jag kasta... Nej. Klart jag inte kan. Inget är med mig. Åh, dö, snälla. Du kan bara, snälla, dö. Hur många slag ska jag ens göra? Kan det inte vara slut snart, snälla? Jag vill inte mer. Det här är det hemskaste. Okej, om jag knappt klarar den här bossen. Hur ska jag då klara spelet? Känner jag. Skitsamma. Jag har skitmycket liv. Och... jag kommer att klara den här bossen. Men det kommer ta en stund alltså. Känns det som. Men nu är han mycket lättare nu när jag fått bort hans jellyfishes. Förutom just det här när han vill känna att han måste fucking skjuta mig med sina blixtar hela jävla tiden. Bra. Snälla, sista gången. Jag orkar inte mer. Bra! Det här är så jävla äckligt när det bara bubblar upp massa äckel på honom. Men vi klarade den där jäven. Och det är ju bra. Jag är nöjd över att vi, du och jag, har klarat den här bossen. Är inte det fantastiskt? Så säg. Oj, vi tar den där. Bra. Hjärtat. Heart container. Så har vi 8 stycken. Och vi kan lika gärna ta någonting här om det finns pengar, snälla. Ja, okej. Okay. En rupee rikare. Det är bra. Kan vi donera någonstans? Hej, Ruto. Eller vad heter du? You're late. What took you so long? You're useless. I was just lonely, that's all. Just a little. Okej. Jag mördade precis en fet jävla svår boss. Bara för att rädda dig. Och du är en bitch about it. Wow. Fuckface. Fuck you. Fuck you! Fuck you, Ruto! Rita? Retro? Jag vet inte, okej. Nu är det ett creep också. Visst. Ja, vad det. Fan bryr jag mig. Jag kan simma ändå. Ja, nu, ja, okej. Yeah. Flytt, inte så nära attack. You looked cool. Cooler than I thought you would anyway. Yes, Leo. Well, anyway, you saved me, so I guess I'll reward you. What do you wish? Just tell me. I want that spiritual stone. You mean the spiritual stone of water? Sora Sapphire, don't you? My mother gave it to me and said I should give it to only to the man who will be my husband. Oh, you might call it the Sora engagement ring. All right, I'll give you my most precious possession. Jag vill inte bli din husband! I don't want to be your husband, you bitch. Du är sämst. Du är sämst. Och varför är så... Varför ger du mig det här? Varför ger du mig den till mig ens? Hur kan du vara glad? Du var en bitch inne i magen. Du var en bitch inne i magen mot mig. Sa till mig... Ah, fuck, jävla fitt. Du tog så jävla lång tid på dig. Ja, jag bara mördar bossen som skulle typ äta upp dig. Ja, oh, okej. Okay. Skitsamma. Du måste lugna ner dig, Filip. Det här är inte bra för ditt blodtryck. Her most precious possession? You don't know what she's talking about, but you've finally collected all the 3 spiritual stones. Go back to see Princess Zelda. Jag ska. Don't tell my father. Okej. Okay. I won't.
jag ska inte berätta för honom att jag lurade dig att jag ska bli din husband och så snodde jag din jävla juvel där. Det tänker jag verkligen inte säga till honom. Det hade varit dumt. Undrar om man kan gå in här igen sen. Jag antar det. Man måste kunna det. Genom ett... Ja, okej. Han behöver inte ens en till fisk. Jag antar att man kan gå in i dem där om man vill ha liksom skaldkjölas som man har glömt och sånt. Men jag tror inte att vi har glömt någon skaldkjöla där faktiskt. Så det är ju bra. Okej, Sora's Fountain. Hej då. Jag tänker inte ens prata mer. Ni har bara varit till besvär. Jag har alla mina tre stenar nu som jag vill ha. Och det är allt jag begär. Det är allt jag begär. Och jag ska till min älskade Princess Zelda nu. Se vad hon har att säga om att jag har varit så duktig och samlat ihop alla tre Spiritual Stones. Jag tror att hon kommer bli väldigt lycklig och glad. Här har vi förresten ett hjärta. Jag vet inte om jag har snackat om det förut, men jag tror inte vi kan ta det just nu. Så det får vi ta sen, någon gång. Jo, jag tror jag vet när man ska ta det. Jag tror att man behöver de här, jag tror att det heter Pegasus Boots. Med dem kan man springa eller sväva lite i luften någon sekund. Så den behöver man säkert. Skitsamma. Kan man hoppa upp på den här och sen hoppa vidare? Fucking hope so. Det gick! Ja! Fan, vad smart jag är alltså. Det är helt otroligt vad jag är smart. Så det är bra. Det är bra att vara smart ibland. Ska se om han vill sälja lite mer bönor till mig. Om han vill. Om han vill det. Han vill säkert det. Men jag har förmodligen inte råd. They're all right. 40 rupees. Jo, det hade jag visst. Det är bra med hur så många som möjligt. För jag vill verkligen ha rupees. Eller jag menar inte rupees. Jag vill ha bönor. Jag vill ha massa bönor. Bönor är gott. Superduper. Oj, alltså. Just det. Den här blinkar här. Men jag vet inte vad fan jag ska göra. Vad ska jag göra åt det? Jag vet inte vad hemligheten är för någonting. Fan, det får jag kolla upp någon gång. Så det är ju en grej. Nu blir det natt också, men jag vill tillbaka till Zelda. Zelda är ju den som jag ska visa att jag gjorde det. Jag gjorde det, Zelda. Men jag vill inte att det ska vara natt. Jag vill att det ska vara dag. Så jag ska playa Sun's Song. Och det gör man på detta vis. Ska vi se. Vad fan är Y? Det är så mörkt här i mitt rum. Så jag ser inte vilken som är Y. Jag glömmer alltid bort det. Men jag gissar på att det är den. Ja, jag hade rätt. Där hade jag tur. Turen på sidan av min sida. Så vi ska se. Oj, va? Tycker du det är kul med att vara där i vattnet? Åh, fan roligt för dig då. Jag vill inte hoppa så där. Jag vill hoppa så här. Det går snabbt. Tydligen kan man hoppa... det snabbaste sättet att ta sig fram. Jag trodde att det var... att hoppa på sidan, men det var någon i kommentarerna som skrev att jag tror att det var Johanna, hej, om du tittar på det här, jag hoppas att du gör det, då skulle jag vara väldigt ärad. Vänta, what? Varför är det? This is the weirdest thing. Ja, just det, nej, jag skojar bara. Jag tänkte, varför är den där stängd då det är dag? Men det är ju för att allt är sämst. Nu ska ni se varför. Åh, det är så vackert här i Hyrule. Men det är lite regnigt och sånt idag. Det sa de inte på väderleksrapporten i morse. Så det får jag väl ringa in till Hyrule's TV-kanal och säga att fan, hörni, kom igen. Ska ni ha väderleksrapporter så ska fan var rätt liksom. Det kan man ju tycka va. Det är väl inte så fel att få liksom tycka. Eller vad tycker ni? Det är väl så. Hallå. Hej. Bra Zelda. Rym med Impa. Ja. Nej. Ta det lugnt med din ocarina. Och den där ska jag ta sen. Ganondorf. Till och med hästen ser läskig ut. Kolla, han ser så snabb ut i ansiktet. Alltså, Ganondorf ser verkligen snabb ut i ansiktet. Förstår ni vad jag menar? Han ser verkligen snabb ut. Han har en jävligt stor näsa också.
Det roliga med Ganondorfs ras, alltså rasen han är, kommer inte ihåg vad de heter, vad heter de? Något på G tror jag. Gerudo? Är det Gerudo? Vet inte. Du och jag kommer slåss sen. Så vi ska göra så. Men det roliga med hans ras är att det finns egentligen bara tjejer. Men typ var tusende år eller någonting. Jag kommer inte ihåg om det är var tusende år. Ni får rätta mig om jag har fel. Men vi säger att det är var tusende år. Så föds det en man. Och jag tror att när den mannen föds så ska han härska. Typ. Jag vet inte. Om det är så är det lite sexistiskt. Sexistiskt kanske. Eller så är det inte det. Jag vet inte. Det kunde lika gärna varit en tjej som föddes var tusende år. Jag menar, grejen är ju att det är speciellt att det är en det ena könet bara föds var tusende år. Så det är ju weird. Eller hur? Cool. Så då har vi allt det här fixat. Men vi ska ju faktiskt hoppa ner och ta den här jävla skiten. Dyk Link. Du kan klara det. Klart du kan. Fel. Här då. Dyk här. Nej, inte där. Lite närmare. Eller det går kanske inte, jag vet inte. Ta den då. Jaha. Kom igen. Alltså det här var jobbigt. Ta den nu då. Ja. Jag vet inte om jag var... Jag var fan lika långt ifrån förut, men skitsamma. Okej, vad händer nu då? Är det ännu en cutscene? Det här blir ett lite längre avsnitt tror jag. Hoppas det. Eller jag vet vad du hoppas, jag vet inte. Gruttler, can you hear me? It's Zelda. Eller it's me Zelda kanske det stod. Ja, vet fan. Nu säger hon bara vad jag ska göra. Gruttler, when you hold this ocarina in your hand, I won't be around anymore. No. I wanted to wait for you, but I couldn't delay any longer. I know, babe. At least I could leave you the ocarina in this melody. This song opens the door of time. The song of time. Wow, it's cool. Tänk om man bara aldrig kan klara låten. No. Oj, så skriver jag fel direkt. Ja, det är bra. Och jag som är musiker och allt. Jag fan, jag kan ju inte det här med knappar och skit. Det är svårt. Fan, jävligt svårt alltså. Fan. Okej, Song of Time har vi nu. Det är ju alltid bra att ha. Om man vill åka i tiden. Jag kommer inte ihåg vad den gör annars, utanför allt. Men man kan väl säkert fixa något skit. Med någonting, i något tempel. Jag vet inte fan. Now, Gruttler, play this melody in front of the altar in the Temple of Time. You must protect the Triforce. Well, I'm gonna protect the Triforce, man. Take it easy. These women always want me to protect everything. But, you know, everything is protected, you know. Jag vet inte vad jag sa där. Men vi ska rädda världen. Åtminstone Hyrule. Så det ska vi göra. Vi ska snart bli vuxna. Jag tror att vi blir vuxna i nästa avsnitt faktiskt. Wow, coolio! Så det gör vi. Puss och kram. Skum kille i rock.